Tja, välkommen till Hjälby kök, Sven här. Det är veckans fuskis som gäller. Ja, det har varit en hård vecka, mycket att göra och då när orken tar slut så ska vi då fuska lite grann i köket. Anamma. Precis. Nyhet. Ja, det står ju där att en nyhet för mig är en helt ny, jag har sett den tidigare. Vego Vesuvio. Jag ska göra den i ugnen. 200 grader, 15 minuter. Då är det väl bara att öppna och ska vi kolla hur den ser ut. Ja. Man kan göra den i mikron, men jag vill göra sånt här i ugnen för det blir bäst resultat enligt mig. Den här är mest till för vid tillagning i mikron. Ja, den ser ut så här. Doftar lite, fast den är frusen så känner man lukten, att det luktar då, ja, typ Vesuvio. Men vi ska väl stoppa in två sådana här i ugnen. Annars, vad fuskar ni med när det är sådana här tillfällen när orken tar slut? Skriv gärna det i kommentarsfältet ner till. Jag vill gärna veta, få lite inspiration på mer fuskisar. Det ska vara 100% helfabrikat, annars blir det inte en fuskis. Och ja, jag vet. Det brukar vara så att ja, vissa tycker inte om vego och det är inget vegoskit och då får man ju ta en Vesuvio med kött på istället. Men det skadar inte att testa, det här är ärta. Men då är veckans fuskis färdig i ugnen. Vi ska först ta på lite pizzakrydda på den. Jag vill ha det. Nyhet från Anamma, det är då Vego, Vesuvio, ja, vi ska sätta tänderna i det nu. Varm. Mm. Helt ärligt, om man kan säga så, fast bara för att det är vegetariskt, den är helt veg och vegansk. Den är jättegod. Inget som jag hittar på. Så alla som inte äter sånt här, testa på det. Det är värt pengarna. Det finns på Willys. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag inspirerar er till veckans fuskis. Så ses vi i ett annat klipp, får ni ha det. Tja!